Välkomna till Så ska det låta. Ikväll ställer Marika upp med två artister som började samarbeta efter att de hade tävlat mot varandra i Så ska det låta för 2 år sedan. Country och schlagerdrottningen, Sveriges Dolly Parton, Kiki Danielsson. Och mannen som både ser ut och låter som en riktig rockstjärna, Sulo. Och Angelica kontrar med värsta slagerlaget, popsångerskan som ljuger så bra, Linda Bengtzing. Och allkonstnären från de finska skogarna, Markoolio. Eran härförare ikväll, vår kära programledare, Peter Settman. Hörrni, välkomna ska ni vara. Det är fredag igen här i Sveriges Television. Det betyder Så ska det låta. Och oj vad det kommer låta. Det kommer låta ganska högt. Så för er som så här har skruvat på tv-apparaten till så här, max. Jag älskar musik. Då kan jag säga, då kommer ni ha så här backslick en timme framöver. Är det så att ni har lite lägre volym, då är mitt förslag, kryp närmare tvn. Ja, det är bra. Kom. Kom fram och så låt mig hypnotisera er. Så ska vi umgås. Så då kan ni lyssna på musik i bakgrunden och kanske hångla lite till det. Ja, vad vet man. Ja, bra. Hörrni, Team Marika. Där har vi Kiki Danielsson och Sulo. Välkomna tillbaka båda två. Tack så mycket. Ja. Skönt att ha er. Förra gången som ni var här 2 år sedan, då var ni i varsitt lag och tävlade mot varandra. Kiki, det gick inte så bra för ert lag då. Så du har en ny strategi, tänker jag. Du hänger ihop med vinnaren. Ja, Sulo vann. Jag gjorde en ny strategi. Jag går på vinnaren. Ja, visst. Direkt. Ja. Hur känns värvningen så här långt? Ja, alltså, ja. Men jag tänker så här, alltså, jag förlorat så många gånger. Man kommer ju närmare en vinst ju mer man förlorar, så känner jag. Bra där. Ja. Så talar en sann gentleman. Mm. Och någon som är besatt av speljäveln. Ja, bra. Ja. Välkomna hit. Tack så mycket. Bra. Och på andra sidan, i Angelicas lag. Hej och välkommen tillbaka, Marco och Linda. Hej. Tack. Vi hörde, du är född i Finland. Det stämmer. Mm. Uppvuxen i Sverige. Ja. Var hämtar du din musikaliska fåra? Från de djupa finska urskogarna, där mumintrollen bor. Okay. Det är mycket mörk ångest. Ja. Ja. Rakasta kärsiä on hoida, se elämä on. Älska, lid och förglöm, det är livet. Markoolio. Har du några poäng för det? Ja, det får jag. Du kommer, jag sa, jag memorerar det. Ja. Och sen kommer det komma ett extra poäng, troligtvis när programmet är över. Tack. Mm. Linda, du är född och uppvuxen i Guldspång. Ja. Ja. Berätta snabbt för tittarna som inte har en aning om var Guldspång ligger. Var ligger det? Gränsen Värmland-Västergötland. Det är 8 mil till Skövde, 8 mil till Karlstad. Och där vill man bo och där hittar man musiken i Hembränt. Se där! Musiken är Hembränt, Guldspång. Musiken är kväll, får ni, Så ska det låta. Då kör vi igång. Bra. Och jag tänkte att vi gör så här. Vi startar allting som vi brukar med introtävlingen. Vi kommer att spela 3 stycken intron. Och då är det så att när ni tror jag vet vilket intro det är, då vill jag att ni bara ställer er upp. Ja. Jag blir lite målkamera. Ställer upp och sjung bara. Och är det rätt, ja, då hakar jag Landqvist och gänget på. Är det fel, ja, då står man där med skammen. Ja. Mm, det är inte värre än så. 3 poäng i potten. Här kommer intro nummer 1. Jag vill att ni... I natt, är det du, är det jag. Och vi följer som lätt minsta motståndslag mot en himmel som har nummer 7. Ingen stoppar oss nu. Det var ju helt rätt. Inget stoppar oss nu. Och vad bra ni var i orkestern. Johan Landqvist och hans orkester, mina damer. Ja, det är bra. Håll i den applåden, för där kommer första poängen. Så, ja. Då var vi igång. Pass på för intro nummer 2. Varför förklarar när jag slutar tro?
Vad finns det kvar med det biggest flow? Yes, 110 decitim. När du tar våra liv. Vi fryser ihjäl, det är så kallt. Stackars barn, du snart blir det vacker. Vi fryser ihjäl, det är så kallt. Ebba Grön, 800 grader. Den där tog du. Stod pang rakt upp. Som högvakten. Det var varmt. 800. Det bränns i rumpan. Absolut. Ja, jag förstår väl det. Där får ni poäng för det. Snyggt jobbat. Yeah! Så. Ja. Är ni med nu då? Ladda på, för här kommer intro nummer 3. Oj! Jag måste komma in här med intro. She got the looks, she got the beauty inside. She got the looks that money can buy. She wants the love, like all the stars on TV. She wants the love, with love to be me. Give me love, don't go. Give me love, man boy, man boy. You can call me man boy. Manboy, ja. Erik Sade. Mm. Det hade jag aldrig trott att det skulle. Det hade jag inte trott. Satt den ganska fort också. Ja. Du snackar mycket om det finländska vemodet och furor. Hej du. Men det kan man blåsa. Din lilla popprinsessa. Det blir poäng för det. Bra. Bra. All right. Ja, hörni, när vi är klara med introt, då kan vi se att Marikas lag har 1 poäng. Angelikas lag leder med 2. Nu tar vi den första spelomgången. Vi har 6 stycken ord bakom de här siffrorna. Jag kommer låta Marikas lag välja först. Ja, okej. Då säger jag 3. Vi kollar. Bakom 3. Där. Yeah. Bra, Sulo. Tack. Omkring rött. Chinon. Då får ni välja en siffra. Nu en ny siffra. Nu tar vi nummer 2. Ja, vi tittar bakom 2. Bra, bra tempo. 2. Alla. Alla. Jaha, ja, just det. Ja. Finsk tango. Det börjar bra, nästan intressant. Ja, men kanske lite väl bekant. Vi bygger upp till bryggan, min vän. Men det kommer inte riktigt än. För vi har en halv vers kvar att köra. En repetition som man brukar göra. Vi bygger upp till bryggan igen. Stiger i förlåtens poäng. En riktig läskig refräng. Och det är kärlek och det är vindar. Det är ögon och de tindar. Och massa andra trötta gamla klyschor. Och säger allt och ingenting. Och det är stjärnor och de vinner. Det är vägen och den försvinner. Och titeln ska sitta som en slav. Sina chanser att vinna. Kan man slå något från ABBA och se risken försvinna. Så allihopa håll i handen nu. Här kommer höjningen till slut. Och det är stjärnor och de rinner.
Vilket lag! Ja, men vad bra det var! Titta! Ja, snyggt! Mm, luktar lite bonuspoäng, tycker jag. Vad så? Det luktar lite bonuspoäng. Ja. Vi får väl se. Vi får se. Efter programmet. Allt det där med bonuspoäng tar vi efter programmet. Bra, ni får välja en siffra till däremot. Ja, okej. Ja. Ska du ta den? Ja. Då tar jag nummer 4. Ja, vi kollar bakom 4. Där. De. Alla kring dem. Alla kring dem. Ja, men ta den. De komma från pepparkakor. Okej, det är godkänt. Ni får välja. Vi kör det. Och alla omkring, de märker ingenting. Det gör jag. Sen blir det att säga, sen finns det någonting mer. Jag var ingen ängel, jag förnekar. Fyllde en ton och sen så tänkte jag, jag hörde inte. Du tog en annan. Alan King! Och kände att jag skulle inte vara där uppe, så jag gick ner. Bra fångat. Ja. Ja, då så. Det är inget att snacka om. Här får ni poäng. Bra. Yes! Yes. Hörrni, nu har ni chans på mer poäng. För det finns ju som ni vet en bonusfråga kopplad till den första. Det är runt vad det här med Lena Philipsson. Alla omkring, de märker ingenting. Tingeling. Mm. Den låten blev en hit 2009. Bakom låten finner vi bland andra en komiker som 2007 mottog Povel Ramels karamellodiktstipendium. Vem? Henrik Dorsin. Ja! Helt rätt! Bra! Tingeling! Allmänbildad! Ja. Det är roligt. Du påminner om mina barn hemma. När de är så är det bara högklar. Ja, du gav själv. Du, då så. Då tar vi 6 nya ord. En ny strof bakom mig. Det är Angelicas lag som får börja välja. Ta den nu. Ja. 2. Vi tittar bakom 2 där. Hat. Det blir jättebra. Okej. Ja, Men där ska jag börja. Ja. Den här låter. Ja, vad kul vi ska spela faktiskt. Måste säga. Pass på. Hopp. Man fick 2 till priset av 1. Ja. Ja, då får ni välja en siffra till. Okay. Ja, då
Ja, jag får välja den. Då tar jag nummer ett. Aha. Vi tittar bakom ettan där. Empty. Den var tom. Fem. Bra. Vi tittar bakom femman. Där. Bin. Bin. Blommor och bin. Ja, vi tror vi kan få till den. Så. West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place. Jag satt ju där det skulle. That I Bin. Should have been home. Ja, och då får man välja en siffra till. Vi börjar närma oss strofen. Ja, nu får du välja då. Ja, jag tar tre. Mm, titta bakom trean där. Yeah. Since. Nej, inte igen. Nej. Nej. Och då går det över. Hej. Ni gick det? Hej. Ja. Mm. Och då är frågan, tar ni strof eller väljer ni en siffra? Vi ska ta nummer fyra. Ja, vi tittar bakom fyran där. Va? Oj. Ska vi ta... Den kommer du göra skitbra. Nej, men slut. Den. Vi. Vi. Ja. Vi blir tvungna. Ja. Peter. Okej. Okay. You've got a friend. Mm. Så att du vet. In Marco. He's gonna sing to you now. Kom igen, Marco. When you're down and trouble and you need some love and care, and nothing, oh nothing is going right. Just keep your head together and scream my name out loud, and nothing, you hear me now. Vi vänder upp sexan nu, eller? Ja, vänder vi upp sexan. Gone.
Yeah. Gone. Wow. Varför du kan lista ut grejer? Jag vet. Jag vet. Är det nu vi måste ska vi ja, ska vi prova en refräng? Ja, alltså jag kan bara den här strofen. Sen blir det jobbigt. Det tror jag inte. Pröva får vi se. Empty room. Ja, men det var ju det. Ni knäckte strofen. Naturligtvis är det så. Sanna Nilssons Empty Room. Yes. Ja, och det blir poäng för det. Bra. Ja, det bra. Var bra. Där kommer den. Så var det ju till igång. Bonusfråga. Sanna Nilsson, Neil Young. Oj. Ja, var tidigare med i en kvartett som bland annat sjöng in låten Teach Your Children. Vilka efternamn bär de övriga tre? Vilka tre efternamn? Mm. De heter antagligen samma. De heter The Johnsons. Nej, jag vet inte. Neil Johnsons. The Johnsons. Men kan Johnsons. Har du? Nej, jag har ingen kanske aning. Diamond. Va? Kanske Diamond. Ska vi Neil Diamond? Ja, säg det. 1, 2, 3. Diamonds! Fel. Alltså. Går det över då? Har ni chans på poäng här? Crosby, Stills och Nash. Ja, men det är helt korrekt. Crosby, Stills och Nash. Och det blir poäng för det. Bra fångat där. Hörrni, då gör vi så. Då går vi vidare. När vi är klara med den här, då ser vi att Marikas lag har 2 poäng. Och Angelikas har 5. Okej, nu har vi kommit fram till det som vi kallar recitation. Och recitation, det går ut så att vi har gett de båda lagen varsin text. Och så har vi låtit översätta den antingen från engelska till svenska eller från svenska till engelska. Och sen så läser man den och så är det upp till motståndarlaget att försöka klura ut vilken text vi är ute efter. Och så börjar man sjunga. Och gör man det här rätt, då kan man få 2 poäng på ett bräde, bara sådär. Kachong. Det är inte konstigt än så, eller hur? Först ut så är det Marco. Mm, all right. Du har en text förberedd. Och ja. I det här fallet så är det en engelsk text översatt till svenska. Just det. Är ni med? Då kör vi. Du spädis. När jag sprang på dig fanns det ett obekant själsligt lugn. Jag satte igång med att finkamma dig. Jag var blödig, invärtes. Någonting pågick. Det var första delen. 2 poäng. Baby. Okay. Baby. Jag kan ha fel. Baby, when I found you there was peace unknown. I'm gonna try to get you out of fine tooth comb. I feel soft inside. We got something going on. Tender love you cried, and it bound of dedication. What feels the tender inspiration? But I got to each other. Far, sail away from
Dolly Parton och Kenny Rogers gjorde ju den. Islands in the Stream. Vi ser väl lika. Ja, men ni var ju det. Ja. Kenny. Tack. Kenny och Dolly. Jättebra. Hörrni, det här tog ni på första delen. 2 poäng får ni för det. Bra. 84. All right. Då har ni förberett en text, eller hur? Ja, Sulo, du har en. Absolut. Det är en svensk text översatt till engelska. The hour is beaten. Now we're done for today. Head on home to me. I will ask you some questions. Det var första stycket. Chans på 2 poäng alltså. Ja, timmen är slagen. Nu slutar vi för dagen. Föredömligt läst måste jag säga, Sula. Det var väldigt, the hour is beaten. Ja, timmen är slagen. Fantastiskt. Jag försökte ha en liten finsk brytning också. Ja. För att Marcus. Uppenbarligen hjälpte ju inte det, för det hände ju ingenting. Nej, nej, nej. Och i den finländska furan. Nej, nej, inte alls. Utan det var ju mer gottröra, höll jag på att säga. Det är guldspång där som det gick igång. Ni får 2 poäng för det där. Snyggt fångat. Bra. Ja, hörni. När vi är klara med den här grejen, då ser vi ju. Det är inte konstigt så. Titta. Marikas lag, ni kommer igång här. Det är bra, 4 poäng. Angelikas håller ändå avståndet. 7 poäng. Hörrni, nu är det så att vi har kommit fram till det vi kallar bildkedjan. Bildkedjan är ju så att vi har valt ut några foton som tillsammans bildar en titel, all right? Men vi vänder ju upp bild för bild. Har ni en idé, en låt som associeras till en bild, så du bara slänger på. Och hur låter det då på Marikas lag? Och hur låter det då hos er? Kanon! Då så, då tar vi och vänder upp den första bilden. Den kommer här. Där. Bra. Sverker Olofsson. Kapitalet höjer hyrorna och staten bostadsbidragen, så kan man fiffla en smula mer, gärna ordna lönendagen, till och med betala mindre i lön, men priset för mat och för hyran, för staten skjuter så gärna till, och levnadskostnaden ingen förklaring riktigt bara på Sverker och staten och kapitalet. Nej, men jag vill höra det. Jag vill höra kopplingen. Han är ju väldigt granskande, och den här texten som jag sjöng var ju väldigt granskande på staten. Han granskar det mesta, Sverker. Mm. Du ser att det finns lite samhällskritisk syn helt enkelt. Ja, där har vi det. Bra, det är fullt godkänt. Ni Tack. Får poäng för det. Bra. Mm. Bra. Bra, intressant koppling. Intressant djup koppling. Tack för att vara ett underhållningsprogram. Ja. För första gången i så ska vi. Ja, absolut. Vi rörde oss bland de intellektuella så här. Och sen så bara, nej, nu tar vi oss tillbaka. Boom, boom. Nu tar vi och tittar på nästa bild. Se. Don't look back in anger. Okej. Thank you.
better place to play. You said you've never been, but all the things that you've seen sort of fade away. So I started a revolution from my bed. You said the brains I had. Outside, the summertime seemed bloom. Stand up by the fireplace, get that look from off your face. You ain't ever gonna burn my heart out. Hey! So den bara tjong. När du såg den bilden, mm, då kom den låten. Ja, det blev en djup koppling här också, måste jag förklara. Vi är nere på ett djupt plan nu, Peter. Känner du det? Ja. Ja. Introt här på Don't Look Back in Anger med Oasis är korpat ifrån Imagine. Största Beatles. Ja. Och de är de största Beatles, jag ska inte säga kopiorna, utan Beatles-hyllarna någonsin, ja. Oasis. Och det du gjorde nu var ett homage. Ja, precis. Åt dem, ja, till John Lennon, ja, precis, i Beatles. Ja. Oh, jag fick ihop det. Ja. Wow. Bra poäng. Tack. Ja. Jag växer, ja, genom dig, Solo. Jag växer. Det är bra. All right, två bilder är uppe. Här kommer nästa bild. Kan vi köra? Det är bombling. Just det. Jag är en fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag kuggar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojta, visslar och svär. Fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördag kommer vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blivit livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Just det. Jo, då är det nämligen så här. Du har godis på bilden. Ja. Men vad är det där bruna? Jo, det är nämligen snus. Han, det är snus i karamellpapper. Det är brunt. Du har ingen aning om det är godis. Nej. Och dessutom, ja, så är han så fattig så att han har inte råd att köpa godis. Och när han tar sig ett rus så är det ett sockerrus. Ja, okej. Okay. När han var fattig och han hade inte råd med godis. Nej, snusar i de där. Sen så vill, ja, han ta sig ett rus och vila hos en flicka ibland. Och ruset, ja, är sockerrus. Det är solklart. Ja. Ja. Det är snus, det är brunt och snus. Ja. Vet du vad jag gör? Jag ska bara tänka så här. Sockerrus rimmar på snus. Ja, mm, ja, det är godkänt. Bra, ni får poäng. Nej, men det är godkänt, det är godkänt. Okej, okay, jag kanske. Så här, vi höll på med något helt annat. Vi pratade om John Lennon, Imagine, förstår du, Oasis. Jag blev carried away. Nu blev jag så brutalt neddragen till fredagsnöjet igen. Det var bara det, det var bara det. Hörrni, nu tar vi nästa bild. Fokus upp på skärmarna, där. Eller vad ska vi göra? Nu gör vi något väldigt, ja, det är djupt där, Peter. Igen.
där uppe alltså. Okej. Who's that knocking on my door? It's gotta be a quarter to four. Is it you again? Coming round for more. Well, you can love me tonight if you want, but in the morning make sure you're gone. I'm talking to you, hot legs, you're wearing me out. Hot legs, you're screaming shout. Hot legs, where your mother too. I love you, honey. Woo! Ja, alltså, nu är vi ju, det känns ju som att man rör någonting där som är väldigt, väldigt varmt. Ja. Hett, helt enkelt. Och du vet, med sådana här träslet som jag tror att det är där, så kan man ju slinta lite så här, komma på benen. Hot legs. Du sa innan att det skulle bli djupt igen. Ja, det blir ju längre ner, vet du. Ja, du tänker så. Ja. Det är djupare ner i regionen på kroppen. Jag fattar vad du menar. Ja, bra. Ja, om snus är godkänt i cellofantanter, ja, så är det väldigt bra. Bra. Tack. Ni får poäng för det. Snyggt. All right. Hörrni, nu är det så. Nu är det bara en bild kvar. Och nu finns det chans på 3 poäng om man sätter titeln. All right. Då vänder vi den, va, sista bilden. Jag har bara hela... Oj. Ja! Är det en? Vad sa du? Prickar ni på? Ja. Fyra bubblor och en Coca-Cola. Frila freestyle med fräck musik. Fyra bubblor och en Coca-Cola. Doft av sommar och romantik. Och vill du leva och vill du dansa? Våga skratta och våga dansa. Fyra bubblor och en Coca-Cola. Spela freestyle med fräck musik. Cha cha cha. Yes! Och lite cha cha cha. Ja, men så är det. Så är det förstås. Det är inte konstigare. Vi ser, det är Beatles, de är 4 stycken. 4 av dem där, de dansar bugg. 4 bugg. Plus. Och då tänker vi plus och, ja, det får vara godkänt. Koka, det är det de gör, kokar. Cola. Konstigare är det inte. Nej. 3 poäng får ni för det. Bra. 3 stycken poäng, det landar på 11. Och då ser vi när det blir klart nu. Marikas lag har 7 och Angelica har 11. Okej, då så. Nu har vi kommit fram till spelomgång nummer 2. Nu har vi 5 stycken ord bakom oss. Vi har fortfarande 2 bomord, så det är lite svårt. Det blir Marikas lag som får börja välja siffran. 4. Vi kollar bakom 4:an. Där. Oj. Då. Där. Ja, just det. Oj. Ja. Vi har något på gång nu. 1, 2. Yeah. Let's walk. I was dancing with my darling to the ten Tennessee walls when an old friend I happened to see. I introduced her to my darling.
Jackie. The. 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 Ja, det satt exakt där det skulle. Bra. Ja, då vet ni. Det är bara att välja. Ja, men då väljer jag. Ja, jag säger fem. Vi tittar bakom femman där. C. Ja, varsågod. Okej. Ja, men då tar vi nummer, vi tar nummer tre. Vi tittar bakom tre. Den får inte vara röd. Vi tittar bakom röd. Jag gillar det ändå. Då går du över. Ja. Ett. Mm, vänder upp ettan. Där. Home. Cross. Vilken tonart? Vilken tonart vill du? I am sailing. I am sailing. Home. Jättefint. Ni tog ju hela den naturligtvis. Sailing, det ger poäng. Bra. Och här blir det chans på ytterligare poäng. Nu kommer den en bonusfråga. Home again, cross the sea. Chris Cross var en ung rappande duo som 1992 fick en stor hit med låten Jump. All right? Men de blev nästan lika kända för sin klädstil. Vad utmärkte den? Man är byxorna bak och fram. Ja! Bra! Bra! Och det blir poäng för det. Så! Bra! Fantastiskt! Det kommer jag ihåg. Jag tyckte, alltså 92, jag vet inte om du tyckte det var lite... Jag provade några gånger, kändes så där. Nej, men jag vet, jag tyckte, men efter ett tag tyckte jag att det var lite larvigt. Eller hur? Att de måste dra ner gylfen när de ska göra det stora. Ja. Hörrni, nu tar vi några nya ord tycker jag. Fem stycken, två bomord finns det. Angelicas lag får börja väl. Ja. Okej, jag tror att jag går på nummer två igen. Ja, vi prövar tvåan. Ja, titta där. När? Woohoo! Jag har blivit lås på hjärtas alla dörrar. Sagt upp ditt hyreskontrakt och jag har talat om för alla mina vänner att sista kortet är lagt. Och mår du omkring och tror jag är förtvivlad och bara tänker på dig om jag ångrar mig. Ah, det kan du glömma om du vill veta om jag har slutat drömma och sover runt i min säng. Bra. Det var väl fint. Så ni väljer en siffra till. Mm. Det är ingen fara. Nej, tre. Tre. Vi tittar bakom tre. Där. Hon pekar på tre. Ja. Hon. Ja. Jag har hört på radion idag att vi har solsken över hela vår stad. Det låter väldigt underligt, men jag har bara regn hos mig. Jag har talat i telefon med din syster om åren bit härifrån.
och sal låg och solade. Men jag har bara regn hos mig. Och jag måste ha vetat gudarna måste gjort något fel. För ända sedan den dag de for så har jag bara regn hos mig. Kom tillbaks och gör det fort nu. Här är blött och kallt. För ända sedan den dag hon for så har jag bara regn hos mig. Bara regn hos mig. Bara, bara, bara. Vad fint va? Ja, men tack så mycket. Men jag är så glad att du kan att du är en bredd. Mm. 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 Men mycket som inte du vet om mig, Peter. Ja, jag vet. Ja, det blir tydligare för ju längre det här programmet går. Nu vill jag ha nummer ett. Bra. Tittar vi på bakom ettan där. Ja. Där fick jag. Där fick. Och då gick du över. Och här kan vi då säga för en gångs skull att vi tror att vi vet. Bra, då vill jag höra. Okej. Okej, är ni med? En, det är och två, hon, så och det, en, två. Kille. Och när hon går förbi slår pojkarna på rad. De visslar och hon ler och trugar och ber. Kom med oss ut i kväll, med oss in. Hur ska hon någonsin kunna veta att hon bara älskar mig? Som en kvinnar och vän som något av Gud har sett. Fortsätter gatan fram och går hem till mig. Bra där! Ja, naturligtvis. Orups gamla dänga. Och det blir poäng för det. Ni är uppe i 10. Okej, okay. Nu chans på ett poäng till. Nu kommer bonusfrågan. Mm. En låt av Orup. Oa hela natten. Mm. Var en stor hit på 80-talet. Gruppen bakom den låten har ett offensivt namn. Vilket? Attack. Och det är helt korrekt. Bra! Och det blir poäng för det också. Och hörni! Titta, när vi är klara nu med den här delen så ser vi att det är lika 11-11! Ja, hörni, nu ökar vi. Nu börjar det bli högoktanigt här. Det är nämligen dags för titelmatchen. 5 poäng finns i potten, så nu är det spännande. Ni vet hur det funkar. Vi har tagit ett antal kända låttitlar. Och så har vi gjort om dem och skruvat om dem lite. Så att de, men är man lite förnuligt så kan man klura ut vilka det är. Jag vill att ni lägger händerna på täcket. Alla fingrarna uppe på pianot. Och när ni tror er veta så här, vilken titel jag är ute efter. Dang! Bara direkt hamra. Och så börjar jag sjung. Okej, okay. Det är inte svårare än så. Nu börjar vi. Det är en engelsk låt. Högdragen dansk kronprinsessa. Eller? Det är bra, Mary. Okej. Precis. Tack och gud, jag kommer inte på det gick. Jag sätter mig igen. Så var det förstås. Snyggt. Proud Mary. Högdragen dansk kronprinsessa. Proud Mary. Snyggt jobbat. Och det blir poäng. Bra. Bra, bra, bra Linda. Okej. Nu kommer nästa låt. Det är en svensk låt. Ansiktsuttryck. Gura.
Min gitarr här, precis. Ja, hur går det? Kör den. Kan du ta den? Sjung. Det är din, gör du. Sjung. Ja, min gitarr, en trogen vän som jag har haft sedan länge sedan. Dess ljuva toner är ej missar. Nej, det finns glädje i min gitarr. Bra. Nej, men det var så. Min gitarr. Ansiktsuttryck, min och gitarr, Gura. Här kommer poängen. Bra. Håll på jämna steg. Okej, okay, då så. Nu är det en engelsk låt. Jag kämpade mot regelverket. I fought the law. Jag kämpade mot regelverket. Bra, det blir poäng. Snyggt. Okej, okay, är ni med nu? Nu kommer en engelsk låt. Proppad med sårade känslor. I used to laugh it off. I used to look the other way. I used to save them troubles for another day. I used to be a fool. It was a foolish game I played. I pull a sunshine story in a pouring rain. Once I had it right, it was all too late. Too late, too late. Imponerande. Naturligtvis var det hurtful med Erik Hassle. Proppad med sårade känslor. Hurtful. Och det blir poäng. Bra. Hörrni, håll i er nu. Det är 13-13. Jag har en titel kvar. Det finns ett poäng kvar att fightas om. Händerna på täcket och den kommer här. Det är en svensk låt. Ljuduttryck ska snickras ihop av glad. Ja, det är musik ska byggas ut av glädje. Glädje. Bra, Linda. Av glädje bygger man musik. Woohoo! Musik, det får ni ändå medge. Gör glädjen ännu mera glädje. Titta nu hur 13 blir 14. Yes! Vi får poäng för det. Och hörni, då kan vi ju se att nu när programmet är över, den här musikaliska timmen, då ser vi som sagt att Marikas lag slutade med 13 poäng. Bra marscherat. Angelikas gick och vann med 14. Tack ska ni ha!
Den här timmen går alltid ganska fort. Nu är det över, så ska det låta i slut för den här gången. Jag hoppas verkligen att ni tar fram era almanackor, oavsett om de är så pappersalmanackor eller så här digitala. Skriv in nästa vecka, får du inte missa Så ska det låta, för det fortsätter då. Nu kan vi snart njuta till vinnarlåten, men jag har ett tips till er. Gå in på svt.se och klicka er fram till Så ska det låta, för där, ja, där vet jag att Marco och Linda gissar på andra titlar, och jag kan garantera er en naken chock. Missa inte det. Det är bra. Vi ses om en vecka. Hej då. Hej.